19. En funktion y är lika med f av x har en graf som är en rät linje. Så har vi f av x är lika med kx plus m. Ser ni inte den så y är lika med kx plus m också. Därför att y är lika med f av x. Det är därför jag vill skriva på det här sättet. Ni har två punkter när x är lika med negativ 1 och y är 5. Och den andra 3 och 65. Ser ni det? Alltså här är x, där är x, så här är x. Så negativ 1 och 5. Här är x igen, 3 och f av x eller y är 65. När ni har två sådana så kan ni använda dem för att räkna k-värde. Som är y sub 2 minus y sub 1, x sub 2 minus x sub 1. Vi kan börja med den. Så har vi 65 minus 5, dividerat med. Börjar vi igen med den så har vi 3 minus negativ 1. Så har vi 60 dividerat med 4. Vad blir det? 15? Ja. 30 dividerat med 2 och det är 15. Okay? Så k är 15. Då kan vi använda y är lika med 15x plus m. Det vet inte vi m än. Men vi kan använda det enklaste. Så vi kan använda negativ 1 och 5. Så 5. Så har vi 15 multiplicerat med negativ 1 plus m. Så har vi negativ 15. Har vi 5 där. 5, jag skriver där, plus m. Adderar vi båda led med 15. Med 15, så har vi m är lika med 20. Så min funktion nu, f av x, är lika med 15x plus 20. Okej, okay. Nu ska jag räkna f av 10, det vill säga min x är 10. Så 15 gånger 10 plus 20, 150, 170.